Jag har ju sett det några gånger innan på scenen. Och sen när Kitte föreslog att... Eller rättare sagt, Kitte sa till att du skulle komma upp och träffa. Det är ju henne för att hon hade en idé om att göra Underdog som monolog. Så jag är väldigt klar när det blev dig jag fick träffa. Men däremot har jag liksom aldrig fått reda på din väg till. Alltså vad var anledningen till att du och Kitte började prata om det? Alltså hon frågade mig. Det var, nu vet jag inte om det var 2 år sedan kanske. Innan semestern. Vi hade något möte så plockade hon fram Underdog och så sa hon. Tror du man kan göra teater av det här liksom? Och så visste jag någonstans att det skulle göras film och det hade inte blivit av. Att det skulle bli teater i Stockholm på Stadsteatern. Och så man tänkte, jag har ingen aning. Liksom, jag hade inte läst boken faktiskt. Så jag får läsa den då, över sommaren. Och så gjorde jag det. Och så, förutom att jag tyckte att boken var jävligt bra, så hade jag ju den blicken på det också. Att hur ska man göra för att det ska funka? Liksom. Det var så många roller och platser och så vidare. Så jag tänkte, nej fan, det här går nog inte. Om man inte kanske gör det som en monolog. Eftersom det är en berättelse, ett minne. Och det finns ett tydligt jag, ett vuxet jag och ett yngre jag. Men så sa hon i alla fall till mig, okej, men kan du testa att skriva några sidor, typ 10 sidor. Bearbeta och se vad det kan bli för något. Och det gjorde mig väldigt, jag kände att det var en väldigt rolig utmaning liksom. Så jag gick hem och tänkte, hur fan kan man göra det här och så. Och försökte hitta i boken liksom scener så att säga. Och så gjorde jag det vid några liksom så här platser i berättelsen och skrev ut det och så visade jag det för Kitte. Och sen så sa hon, okej, kan du skriva 30 sidor till liksom. Så det var sån här on trial liksom, vi får se. Det var en process liksom. Och ju mer jag jobbade med det, desto mer vill jag göra det. Så jag blev mer så investerad i det där. Det här ska vi få till liksom. Och på den vägen är det. Ja, för jag var ganska skeptisk i början. Till monologen som form. Därför att jag hela tiden har sagt att detta är som 83 personer. Det är disklängsrealismen. Mm. Ett kammarspel har jag ju kallat det tidigare. Men ju mer jag... Dels har jag lyssnat på dig när du har läst texten. Och jag har läst texten själv och som kommit in i det, så har jag insett att för de här breda episka romanerna som detta handlar om, så är monologen egentligen det geniala draget. Alltså att göra precis tvärtom så att säga. Därför att här är ju språket också, om jag tänker nu i romanformen, så är ju språket en så aktiv del av vad boken är och vad Johan, huvudpersonen, är för något. Va? Och det är jättesvårt att göra i ensembleform. Alltså att allting ska komma i form av replik och dialog. Men du kan ju i en monolog arbeta med det som stämningar, känslor, tankar. Alltså komma mycket närmare både texten och publiken.